Det jag gillar bäst här på internetdagarna är att det är en väldig massa olika människor från olika branscher här. Det är väldigt intressanta ämnen som belyses här på de olika spåren. Vi på Robotdalen ser det här som ett väldigt bra tillfälle att visa upp vår verksamhet och hur vi jobbar med robotinnovationer i Sverige och hela vårt innovationssystem, hur vi kan stötta innovatörer och entreprenörer. I vår monter hittar man flera av de robotinnovationer som vi har varit med och stöttat, till exempel inom välfärdsteknologi. Sen har vi även med oss en social robot som heter Furhat, som är tänkt att fungera som guide eller hjälplärare i skolmiljö.